Jag har jobbat på bibliotek i många år och tycker att det här med sjukhusbibliotek, det är nog min ideala arbetsplats. Det är en perfekt blandning av forskningsbibliotek, kultur i vården som jag gillar jättemycket. Nu ska jag berätta en historia som hände när jag var ute och gick med bokvagnen och var på en avdelning där man ligger när man just har fått en stroke. Jag gjorde som vanligt, jag knackade på dörren och sa hej, jag är här med bokvagnen. Önskas något att läsa eller något att bläddra i. I sängen i rummet låg en dam och på sängkanten satt två andra kvinnor. Och det visade sig vara den här patientens döttrar då. De rusade upp genast och sa att nej, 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 mamma, hon ska inte ha någonting. Hon är alldeles för sjuk, hon orkar inte läsa. Så jag tänkte, ja, jag backar väl ut igen. Men när jag gjorde det så började damen i sängen vifta och påkalla uppmärksamhet. Hon kunde inte prata någonting. Men jag förstod att hon ville ha något med mig att göra i alla fall. Och då ändrade sig damerna direkt och sa att ja, men lilla mamma kanske skulle ha någonting att läsa i alla fall. Eller någonting att titta i rättare sagt, för hon var ju så sjuk så att hon orkar ju inte läsa. Och gärna någonting med handarbete, för det tyckte mamma om. Så jag ställde mig vid bokvagnen och började bläddra bland böckerna. Och så läste jag högt. Här har vi en bok om vävning. Här har vi en bok om stickning. Och här är en bok om näversöm. Och då sätter sig tanten rakt upp i sängen och säger med hög röst, näversöm. Och man såg liksom att hon blev så glad över detta, att hon, det hon tänkte här uppe, det kom rätt ut ur munnen på henne. Och hon hade antagligen kämpat länge med sin afasi som man nu brukar få efter stroke, just för att hitta orden. Och det stämde, döttrarna sa också att det här var hennes första ord som hon sa efter sin stroke. Och då känner man att då är man delaktig. Vi är många yrkesgrupper på sjukhuset och vi är många som är delaktiga i patienternas tillfrisknande. Och det här var ett jättebra exempel på det tycker jag.